4159 eller 5204, tärningen har formen av en kub som ni ser där. Bestäm tärningens volym. Så kub är speciellt rätt blå när alla sidor är lika. Så har vi är lika med. Ja. Ni kan skriva A upphöjt till 3 eller sidan upphöjt till 3. Alltså A där, A där och A där. Det är därför. Eller sidan, sidan, sidan. Så har ni 2,0 upphöjt till 3 kubikcentimeter. Och det är 8,0 kubikcentimeter.